41-18 eller 51-16 eller 51-17. Sant eller falsk? De skuggade figurerna har samma omkrets. Motivera ditt svar. Så ser vi här att om det här är A, om det här är B. Och då, även om vi kapar på något sätt, den som vi har kapat, den här delen, är exakt samma som den där delen. Den som vi har kapat här är exakt samma som den där. Så det här också är A och B. Och det är samma princip här. Vi har kapat här, vi har kapat någonstans här. De är lika. Där också. Så fortsätter vi där. Så fortsätter vi där. Och sen lite till. Så. Och den som vi har kapat här finns där. Den som vi har kapat där så finns där. Lite där, lite, så finns den där. Och lite till, så finns det där. Och den. Så exakt samma. Det är också A och B. Så svaret är sant.